göra ett test som heter ASRS. Adult ADHD Self-Report Scale. Ett antal frågor. Det är viktigt att komma ihåg att testet är inte lika med en diagnos. Det är viktigt att komma ihåg att det inte är helt nödvändigtvis är rättvisande för just dig. Och oavsett vilket resultat är så är det så att man mår dåligt så bör du ha hjälp. Jag kommer då att läsa en fråga. Den här frågan pratar vi då fem stycken svarsalternativ. Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan. Så att aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan. Okej. Ja, alltså ofta eller det mest, alltså det som är högst kommer vara mitten. Så att det är inte 1 till 5, alltså den skalan är. Utan det kommer att vara aldrig, ibland, mycket ofta. Ofta eller sällan. Okej. Har du svårigheter med att avsluta de sista detaljerna i en uppgift när de mer krävande momenten har avklarats? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan. Mycket ofta. Mycket ofta. Fråga nummer 2. Hur ofta har du svårigheter med att få ordning på saker och ting när du ska utföra en uppgift som kräver organisation? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan. Vad menar du? Få ordning på? Ja, om du ska göra ett antal saker hemma eller vi ska rigga på en konsert och du vet att du ska göra ett antal saker i ordning och du måste ha allting klart innan du kan sätta igång. Är det svårt? Nej, aldrig, ibland, mycket ofta, ofta. Sällan. Hur ofta har du problem att komma ihåg avtalade möten, till exempel läkarbesök eller åtagande? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Eller sällan då. Det händer. Hur ofta händer det att du undviker eller skjuter på saker med att sätta igång en uppgift som kräver mycket tankemöda? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan. Just för att det kräver mycket tankemöda, ja, eller? Just för att det kräver att det här har pratat. Okej, men ofta. Ja. Hur ofta händer det att du sitter och plockar med någonting eller skruvar på dig när du rör händer eller fötter? När du är tvungen att sitta en längre stund? Alltid. Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan. Mycket ofta. Gör det. Hur ofta känner du dig överaktiv och tvungen att hålla igång som om du gick på högvarv? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Ofta. Hur ofta händer det att du gör slarvfel när du arbetar med en tråkig eller svår uppgift? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Ofta. Hur ofta händer det att du har svårt att hålla kvar uppmärksamheten när du utför tråkigt eller monotont arbete? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Ibland. Jag kan tycka om monotona tråkiga uppgifter också. Ja. Men kan du hålla kvar uppmärksamheten på det du gör då? Eller är det så att du kan göra det med händerna fast att huvudet kan vara någon annanstans? Ja, så är det ju alltid. Så är det ju mycket ofta. Det är svårt att hålla kvar uppmärksamheten på det du pillar. Där, ja. Hur ofta händer det att det är svårt att koncentrera dig på vad folk säger även när de pratar direkt till dig? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Ofta. Att de är så jävla tråkiga. Hur ofta händer det att du förlägger eller har svårt att hitta saker hemma eller på arbetet? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Ofta. Jajamän. Hur ofta händer det att du distraheras av händelser eller ljud i din omgivning? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Ibland. Ibland. Hur ofta händer det att du lämnar din plats under möten eller i andra situationer där du förväntas sitta still? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Mellan mycket ofta och ofta. Ja. Mycket ofta. Ja. Fuck that shit. Hur ofta händer det att du känner dig rastlös eller har svårt att vara still? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Mycket ofta. Mycket ofta. Hur ofta händer det att du har svårt att gå ner i varv och koppla av när du har en stund över? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Ofta. Hur ofta händer det att du kommer på dig själv och pratar för mycket i sociala sammanhang? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Ofta. Hur ofta händer det att du avslutar meningar åt dem du talar med? Innan de själva hinner avsluta dem? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Mycket ofta. Hur ofta händer det att du har svårt att vänta på din tur i situationen när det krävs? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Nej, ibland.
Hur ofta händer det att du avbryter eller stör andra när de är upptagna? Aldrig, ibland, mycket ofta, ofta eller sällan? Ja, ibland. Ibland. Okej. Då är det så här. Vi har mätt två stycken domäner nu. Det ena domänen heter hyperaktivitet och impulsivitet. Maxpoäng är 36. Du hade 29. Vilket då, och 24 poäng eller mer indikerar mycket sannolikt ADHD. Den andra vi har mätt nu, det är uppmärksamhet. Och det är 36 poäng som är max, du har 24. Vilket också indikerar på att du har mycket sannolikt ADHD. Och vi som känner dig och som har träffat dig under flera år, det är ju inget av oss som undrar. Vad så du vet. Jag har insett, jag har hört det länge, börjat inse och att det verkligen är så, och jag har börjat inse för mig själv att det är okej. Och det jag menar är det att man behöver inte liksom få diagnos, och det är inte säkert det här är ett problem. Men med det du beskriver av och på, motivationsproblematik, ner i källaren ibland, upp i himlen ibland. Sådär lite flaxetbaks, stor historik av självmedicinering. Det finns all anledning till att kika på detta. Definitivt så. Jag håller ju såklart med det. I så många år så sköt jag ner alla som förestod att du har det ordentligt. Fuck off, jag har inte alls. Nej. Jag är mycket smartare än du är. Jag vet att jag och min tand inte har det. Och så hade jag bestämt mig för det. Liksom. Ja. Men sen det började krypa på mig. Jag förstår ju att då också att det inte funkar som jag trodde det funkar, utan det funkar på många olika sätt. Så är det ju. Och alltså, vi hade nog kunnat kika på de flesta mentala domänerna för dig. Och kunnat göra det med de här glasögonen och sett att det påverkar på olika sätt. Ja. Både till vardags, i både arbete och liknande, men också på det stora hela. Ja, väldigt mycket på stora. Och det här, det brukar också vara så att människor med ADHD mår som absolut bäst när de är helt slutkörda på träning. Och när huvudet liksom, precis just där och just då är det kavlumt, va? Sedan så byggs det upp igen. Så det här är ju väldigt förväntat. Och jag kan säga att du hade då 29, 36 och 24, 36. Jag har 34 och 32. Okej. Okay. Och jag är ju precis klar med min utredning. Så va? Och jag förstår liksom besvärsbilden, ja. Och vi ska använda träningen. Det är också så att när motivationen kommer att tryta sen, ja, så kommer det vara rutiner som tar hem detta. Så du inte kan backa hem, utan du vet vad du ska göra, så du ska liksom inte vilja eller inte vilja. Du ska inte vara en del i diskussionen kring huruvida det ska ske eller inte. Utan här är rutin, bang, och så går vi ut och gör det. Och så äter vi den här grejen och så tränar vi den här saken. That's it, liksom. Ja. Kör!
kan gå hela vägen upp med händerna. Där ja. Whew.